Hallå allihopa, välkomna till Johannes Kullberg Podcast. Idag har vi ett väldigt spännande samtal. Vi ska träffa Tore Bengtsson som är forskare och professor vid institutionen för molekylär biovetenskap i Stockholms universitet. Han är en fantastiskt härlig personlighet som verkligen sprudlar av energi. Tore har i 30 år forskat med fokus på att bekämpa typ 2-diabetes som är en av världens största pågående hälsoepidemier. Hans ledarskap inom vetenskaplig forskning har inte bara fördjupat vår förståelse för hur vi kan stimulera kroppen till bättre glukosupptag utan också drivit utvecklingen av nya behandlingar för att hantera utvecklingen av typ 2-diabetes. Mentore är också entreprenör och har grundat flera bioteknikbolag som Atrogi och Sigrid med innovativa behandlingar för diabetes och andra metabola sjukdomar. Han har tagit in över 500 miljoner kronor i investeringar vilket faktiskt är ett viktigt kvitto på vikten av det Tore gör och hans förmåga att omvandla vetenskapliga insikter till verkliga lösningar med stor påverkan. På fritiden så orienterar han och som man själv säger så springer han rakt igenom skogen för då kan man inte tänka på så mycket annat för då slår man ihjäl sig. I dagens avsnitt så kommer vi prata om vad metabolism är, varför metabol ohälsa är ett så stort problem. Vi pratar om övervikt, fetma, typ 2-diabetes, varför det är så svårt att sluta äta och vad man kan göra för att vända utvecklingen. Vi pratar om läkemedel och kosttillskott och mycket, mycket mer. Och jag vågar lova att du kommer gilla det här avsnittet. Och gillar du vad jag gör och vill se mer så se till att prenumerera om du ser den här intervjun på min Youtube-kanal. Och Samma sak om du lyssnar på podden där du väldigt gärna får ge den ett högt betyg också. Så hjälper du mig att fortsätta bjuda in viktiga gäster. Nu vi kör vi! Otroligt kul att ha dig här Tore. Tack så mycket. Förra gången så sågs vi ute på Stockholms universitet. Ja. Hälsade på teamet och ditt labb. Ja. Och Redan då kände jag att det här måste vi prata mer om för det, när du börjar prata om grejer så blir jag otroligt nyfiken och det finns så mycket spännande saker. Men att, om man bara börjar, att vara professor i molekylär biovetenskap. Ja. Hur, hur blir man det? Varför blir man det? Vad har man för liksom grundläggande intressen och bakgrund med föräldrar och kanske sådana här saker? Ja, eh, Min pappa är biologilärare, eh, eller var biologilärare. Han, han lever fortfarande, man han är pensionerad. Eh, och Jag har alltid varit liksom intresserad av, av biologi, men egentligen kanske inte av fåglar och så, utan mer hur saker och ting fungerar. Och, och, och jag, från början trodde jag faktiskt att det skulle bli någonting inom elteknik eller någonting sånt. Saker och ting fungerar, men jag blev liksom mer och mer intresserad av hur saker och ting funkar och speciellt hur, hur muskler fungerar, hur, man liksom, hur saker och ting rör sig och metabolism. Så egentligen är det väl lite så här nördigt men på något sätt så vill jag veta hur saker och ting fungerar. Och biologi är ju något otroligt komplext och svåra system och därför var det varit så roligt att liksom försöka lära sig hur biologi fungerar och jag tror att det kommer lite från farsan också. Ja, det brukar väl sätt. kunna vara så. Min, min pappa var professor i, i psykiatri och läkare ja. tidigare och sånt där. Så att det, man, man kan, oss på ett sånt sätt. Man gör det, mm. nyfikenheten finns ju där Exakt. också. Liksom. Och du, du nämnde metabol eh, hälsa, eller vi pratar om metabolism. Ska man kanske bara förklara, vad är metabolism för någonting? Ja, metabolism är ju allting som sker i kroppen, alla kemiska processer som leder till någonting och det leder ju till att det krävs energi för att köra de här kemiska processerna och så bildas det oftast värme till exempel eller rörelse och det är det som är metabolism, mm. alltså hur eh, vi använder energi, det så kan man säga. Och om man tittar på ditt område, du har ju valt att fokusera på typ 2-diabetes och ja. även övervikt fetma, eller fetma. Liksom, men det är typ 2-diabetes som är det här huvudsakliga fokuset, eller? Egentligen så från början så var det faktiskt eh, mera metabolism och då kopplat till fetma kan man säga. Men före fetman och till och med när man har fetma så brukar det leda till typ 2-diabetes. När jag höll på med det här så hittade jag faktiskt nya grejer som ingen hade sett förut. Hur muskler tar upp socker. Och då när man kan förstå hur muskler tar upp socker så kan man också tänka sig, kan jag på något sätt använda det för att bota typ 2 diabetes och också fetma till en viss del. Och det var där som det liksom har skruvats överåt mer typ 2 diabetes. Men jag har hållit på med fetma och, och varför man blir fet hela livet i snart 30 år har jag tittat på de här grejerna då, hur metabolismen liksom fungerar. Och, och där, det här med att muskler tar upp socker, det är ju inget nytt. Eh, men vi, jag tänkte att vi kommer att djupdyka ja, i ja, skillnaderna här nu ja. Men om man ser på de här, grundläggande eh, metabola förändringarna som sker i kroppen mm. vid fetma. Kan ja. du beskriva det? Vad, vad är det som? För det handlar inte bara om kalorier in, kalorier ut. Eller, matematiskt är det såklart att det har den ja. koppling, Men vad är det mer? För det första skulle jag säga, när man pratar om fetma så blir folk ofta så här, ja, man ska ju prata om övervikt då, på det viset. Men, men om, vi går, om vi går tillbaka till den frågan som du ställer, liksom, är, det, är det bara kalorier in, kalorier ut? Då brukar jag säga så här, du, man måste ju titta på det i ett, ett stort spann här. För att ena spannet, om vi går åt ena hållet, så är det ju bara kalorier in, kalorier ut. De, de facto, för mm. om du slutar äta så kommer du så slutligen dö för att du inte kan röra på dig och att du har tappat all vikt. Men det är ju inte det som är frågan. Frågan ställer sig varför kan inte jag gå ner i vikt? Och då går man ju genast till metabolism och du är för många som säger så här, men, men jag har en annan, lägre metabolism än någon annan och därför kan inte jag gå ner i vikt. Men det är ju fortfarande så att om du då har lägre metabolism, rör du mer och äter mindre så kommer du att gå ner i vikt. Så vad är problemet egentligen? Och jo, problemet, och nu kommer jag att dra någon liksom liten så här övergripande sätt, jag skulle säga så här att problemet är när du slutar att äta eller rör dig mer så blir du ju hungrig. Och när du blir hungrig, vad är det som händer då? Jo, jag brukar jämföra med att du tänker att när du har slutat att äta så finns det någon signal som säger att du ska börja äta igen. Och det är en massa hormoner som gör det. Men Tänk dig att det är som ett piano. Först är det en ton som låter och du kan då när du är hungrig, alltså en ton, det är ett hormon som börjar göra någonting. Och då kanske du kan säga nej, men jag bryr mig inte om den där tonen. Sen kommer en ny ton och till slut så spelar hela pianot en melodi som bara du eh, hör. Men det är också det som gör att du lurar dig till att äta mer, om man nu ska se att du vill gå ner i vikt. Men det är en viktig funktion för att om du ska bygga muskler eller så. Du vill ju att hålla en jämvikt. Alla har ett olika piano för att det är olika hormoner och olika vad du lyssnar på för toner också. Så att ja, det är ju bara kalorier och kalorier men det här pianot är olika för olika människor. Och Därför är det också viktigt att lära sig vad, hur ska ska kunna gå ner i vikt. Då måste du kunna lyssna på olika toner, du kanske måste ta bort en ton och då får man ju använda sig av olika metoder och det finns ju massa folk som har olika sätt för att gå ner i vikt. Det finns ju 2 metoden det finns Atkins, det finns att du ska sluta helt hållet, du ska, du, du ska bara äta fett och så, vidare och så vidare. Du måste hitta någonting som gör att det inte du går på det här spelande pianot och inte lyssnar på alla toner. Då kan man gå ner i vikt. Det är så jag tittar på det. Så att, och jag vet ju förstås en mängd av de här hormonerna och forskningen vet ju vilka hormoner det är. Men vi vet inte ens alla hormoner heller, vi har ingen aning riktigt. Så man måste nästan gå ner på individnivå för att kunna sätta vad fungerar bäst för dig. Och jag tror inte på när alla kommer och säger så här, den här metoden måste man använda. Det, det, det funkar inte så. Man måste på något sätt gå in på individnivå. Förlåt, det var en lång utläggning. Nej, nej, det är men det var, jättebra. <laughs> det är jättebra. Och, och Man skulle kanske kunna lägga till, jag tycker man har en väldigt bra liknelse här med, med pianot, mm. men, men det är också då kanske volymen på, på ljudet som Absolut, är väldigt mycket Absolut, och det är det jag, jag menar, att först ja. är det en tod som är tyst ja. och sen blir den bara högre och högre och högre och, och sen till slut spelar hela pianot. Och ja. då, och då, då vill jag komma in på en annan grej. Som, eh, eh, många tror ju, eller när man tittar på just fetma eller ty, också typ 2-diabetes, många tror ju att du måste göra någon sakerna väldigt snabbt. Och det är i det här samhället vi lever i så tänker ju alla så här, jag ska sluta äta och så, så blir jag smal. Men då låter ju pianot väldigt högt efter ett tag och då kan man inte klara av att inte äta. Så att en långsam eh, nedtrappning är alltid bäst. För att du ska kunna hålla det under en längre period. Och jag tror att det är många människor själv som heller inte har en, en förstår hur små skillnader under lång tid gör, äh, gör stora skillnader. Jag brukar jämföra med att äh, en kaka om dagen brukar jag säga, om man överäter energin av en kaka om dagen. Om man bara tar ett digestivt kex, så är det kanske typ 60-70 kilokalorier i ett digit kex Om du överäter det varje dag i ett år och så tittar du på mängden energi då är det 20-30 000, 000 kilokalorier så omvandlar du det till, till fett. Då blir det ungefär 2-3 kilo fett. Så att om du överäter en enda kaka per dag så ökar du i vikt 2-3 kilo. Mm. Gör du det i tio år så är du helt plötsligt överviktig och har problem på andra sätt. Det är samma sätt åt andra hållet. Slutar du äta en kaka om dagen, alltså underäter en kaka om dagen, den energin pratar vi om här då skulle du också gå ner i vikt. Och Det visar också hur otroligt viktigt eh, system som finns i kroppen som ska kunna hålla, balansera det här. Och det här är något som många kanske inte har en känsla av. Det är att alla biologiska system vill alltid vara lite på plussidan. För du vill ju inte... Alltså, då skulle vi evolutionistiskt ha dött ut alla om vi bara gick åt fel håll. Vi vill alltid äta lite till. En kaka för mycket per dag. Och Det leder till det som gör att vi har den här fetmaepidemin. Visste du att vår hjärna faktiskt inte utvecklats särskilt mycket de senaste 40 000 åren? Den tror fortfarande att vi är jägare och samlare. Men idag utsätts vår hjärna och kropp för påfrestningar som den aldrig har varit med om tidigare. Vi är ständigt uppkopplade och nåbara och vi får i oss allt mindre näring på grund av att våra jordar är utarmade och att vi äter allt mer ultraprocessad mat. Det gör att vi lätt kan få näringsbrister och vill man hålla sig frisk, pigg och stark då rekommenderar jag att du tar ett kosttillskott av hög kvalitet. Den innehåller över 75 olika vitaminer, mineraler, tarmvänliga bakterier, magvänliga fibrer, antioxidanter och svampar och naturliga ingredienser för mat. Det är lite av min gröna hälsoförsäkring eftersom AG1 gör att jag kan hålla ett jämnt humör, ett bra fokus, en bra matsmältning och hantera stress på ett bättre sätt. Jag brukar dricka min AG1 på morgonen och det är superenkelt. Jag tar bara en skopa pulver, häller i ungefär 2,5 deciliter vatten i en flaska, skakar runt och sen dricker jag. Det är otroligt gott också. Du kan prova AG1 helt riskfritt med deras 30-dagars pengarna-tillbaka-garanti. Med ett abonnemang så får du produkterna hem till dörren och du kan pausa eller avbryta abonnemanget när det passar dig. Om du går in på drinkag1.com Johannes och tecknar ett månadsabonnemang, då får du gratis med på köpet en snygg burk, du får en shaker, du får fem travel packs, du får en ett års förbrukning av vitamin D3, K2 och en liten skopa. Helt suveränt. De exakta detaljerna hittar du i länken i show notes och nu går vi tillbaka till avsnittet. Och att vi äter för mycket, ja. Och, och man ser då liksom... De, vad, vad Eller rör oss för Eller för rör lite. oss för lite, ja. Ja, absolut. Och vilka, varför tror du, liksom, det här är ju någonting som har hänt, om vi tittar på egentligen sen 80-talet, det är då ja. den starka dramatiska mm, ja, ökningen ja, ja, absolut, har kommit. Så, utifrån din forskning, vad, vad är det du har sett liksom, och, och m, annan forskning eh, som är de ledande faktorerna till det här? Den där frågan är jättesvår, men om jag ska svara på någonting så är det eh, att maten vi äter är för processerad. Men om man ska vara riktigt hardcore, då är det läsk. Att du dricker så mycket sötade drycker. Och det är nästan den enda saken som slår igenom i alla studier om man tittar på just typ 2-diabetes. Det är den absolut högsta risken för att utveckla typ 2-diabetes om du dricker läsk i stor del. Och det där var ju någonting som man inte gjorde för 20-30 år sedan. Man drack inte liksom man hade inte råd med det. det. Det fanns inte tillgång. Man drack ett glas kanske. Nu kan folk sätta i sig flera eh, liter av, av det här. Och det är en jättestor faktor i det hela. Den andra faktorn är ju maten som är så processad som gör att den bryts ner så fort i magtarmkanalen. Gör den det så får vi ju så höga toppar av glukos och då får vi också frisläppning av insulin och då blir vi insulinokänsliga så småningom. Så jag skulle säga att det är maten och drycken som gör det. och Sen rör vi oss mindre också, men det är, en, det är en annan faktor i det. Men den stora faktorn är att maten är för god. Alltså vår mat nu för tiden är för, bryts ner för snabbt och är för god. Eh, för jag brukar också säga så här när folk säger men att ja, men det går inte att nästan att bli överviktig på om du bara käkar gröt. Det är för tråkigt och du skulle tröttna på det. <laughs> så att det finns en, liksom, en den här processade goda maten, det är ett problem. och det, det är precis det jag jobbar med. För det är ju verkligen, alltså, här har vi ju Eh, stora forskningslag som jobbar med andra saker. Tvärtom ja. från din sida, ja. att se hur kan vi få personer att äta mer, hur får Exakt. vi dem att eh, smälta snabbare i munnen, mm. hela tiden stimulera smaklökarna i ja. munnen så man inte får det här som kallas för sensory specific satiety ja. som man skulle få om man åt gröt hela Exakt. tiden. Att man blir trött på det, eller ja. kycklingbröst. Om liksom. du orkar inte äta <laughs> mer än två kycklingbröst, då är du duktig. Liksom. Exakt. Nej, men du har helt 100% rätt mm. Och det, det, är en, det är en fara för hela samhället. Det, jag är rädd för att, men du har en absolut jättestor poäng, för det kommer bli, bara bli godare och mer lättsmält mat framåt. Och det är ju ett jätteproblem. Det är ju verkligen det. <laughs> för att jag tänker, när du, du började plugga på universitetet vid 1988, eller hur? Och sen så... Usch, kör, så lägger Ja, men så körde du tio års olika, från kandidat, master, <laughs> ja, hela vägen, eh, ja. doktorand och sen en postdoc mm. i, i Australien. Ja. Så 2000 ungefär var du klar. Mm. Um, och om man såg på utvecklingen då, det är ändå det är 24 år sedan, ja. så var det en ganska radikal skillnad mot idag Absolut. vad gäller uh, fetma, obesitas och, och övervikt, men även då med, med typ 2 diabetes. Mm. För den har ju verkligen mm. mångdubblats. Ja, den är fruktansvärd. Alltså man, om man tittar på kurvorna så går den ju bara rakt upp. Och, man brukar prata om att livsrisken som vi har är ungefär om man är man, den är 30% att du någon gång inom ditt livstid får typ 2 diabetes. Och den är nästan 45 upp till 50% om du är kvinna. Ta in de eh, siffrorna. Och det här, nu pratar jag om din livsrisk, alltså mm. framåt också. Visst finns massa mediciner som, som kan eh, ta ner de här, de här problemen till en viss del, men det är inte liksom bra att vi hela, liksom, hela samhället är på väg åt, åt, åt det hållet. Det är väldigt få människor som kommer att klara sig undan, undan det om vi inte hittar på något radikalt. Och När vi pratar om metabolism, alltså hur vi omvandlar mm. mat till energi, egentligen ja. då, <laughs> så finns det ett annat term, metabolt syndrom. Ja, absolut. Och kan du förklara vad det innebär och hur nära är det kopplat till fetma? Metabola är ju eh, en, en när man har oftast insulinokänslighet. Alltså man, eh, man, eh, man hamnar i ett problem i att man inte eh, när man skickar ut insulin så får man inte de effekterna man vill ha. Det är nästan alltid kopplat till fetma. Men du har flera eh, problem. Du kan ha till exempel högt blodtryck. Eh, du kan ha höga blodfetter. Du kan ha låga halter av alltså det goda eh, HDL. och du har också eh, andra problem i, i kroppen. Speciellt insulinokänsligheten. Allt det här bakar ihop till att du får större risk att dö. Och det är det metabolisyndromet. syndromet. Vad jag brukar liksom verkligen titta på det är ju att det är insulinokänsligheten som är själva boven i hela. Och Det har ju också nu senare sig bli problem med kognitiva saker i, i hjärnan också. Exakt. Och Det är något som exploderar nu, eh, som jag brukar kalla typ 3-diabetes. Eh, ja. Och Det är också kopplat till det metadola syndromet, även om man inte har det just nu inlagt rent eh, liksom officiellt i det metadola syndromet. Vad problemet är, är egentligen att du har fyllt på med för mycket energi i kroppen under för lång tid. Så att alla lagringssystem har hamnat i att de börjar bli okänsliga. Jag brukar jämföra med att om du har en, en, en vanlig bil, alltså en, en bensinbil eh, och en tank. Så åker du med din bil och alla, eh, här pratar vi om metabolism, motorn är ju, den finns ju i alla celler. om man säger så. Motorn eh, snurrar i den här bilen. Och du åker till tanken i slut så åker du och tankar och tankar är fullt igen. Men det är inte så vi fungerar här i vårt system. Vad vi gör nu är att vi åker bara en liten bit med bilen. Så tanken åker ner lite grann, sen åker vi och tankar igen. Och problemet blir att vi tankar i ganska mycket så då rinner ju bensinen över. Och det kan ju inte ske i kroppen så det måste ju lagras någon annanstans. Så den lagras då i eh, energin här i fettcellerna. Men så småningom så börjar det till och med lagras i andra organ eh, som bukspottkörteln, eh, i musklerna till en del där det inte ska vara fett, det ska vara glykogen. Eh, det börjar lagras in i andra celler i kroppen och då börjar kroppen reagera med att bli okänslig. Jag vill inte ha mer energi på det viset men du trycker på mer och mer och mer. Och det leder till alla de här effekterna som du pratar om, det metabola syndromet. Så att du kör bilen för lite och du tankar för mycket. Ja, det är en väldigt bra liknelse också. Det är många bra sådana saker. Men är det inte så att när man blir insulinresistent så kan det vara så att cellerna, trots att det finns oceaner av energi i kroppen, så har vi mitokondrierna i cellerna som producerar ATP, vår energi. Ja. men... Energin kommer, tas inte in utifrån utan de går lite på tomgång och börjar skrika efter mer energi så att du blir hungrig och vill, vill ha mer fast du har den här energin i ja. kroppen. Hur kan det funka? Helt, helt jättebra, helt korrekt. Om man ska titta på det så är det ju så att de flesta kanske inte vet att i typ 2-diabetes så blir man faktiskt sarkopenisk. Vad man menar med det är att, att musklerna börjar förtvina. Det händer inte i, i början av typ 2-diabetes men när man har ja, varit typ 2-diabetes under en längre tid så börjar det hända. Och vad beror det på? Jo, det är för att insulin är ett hormon som ska se till att öka glukosupptaget i musklerna. Och glukoset används för rörelse men också se till att bygga saker i, i, i musklerna. Om man då är insulinokänslig så minskar glukosupptaget i musklerna och musklerna börjar förtvina. Så du är i ett läge att du kan känna dig väldigt hungrig men du kan inte bygga några muskler. Du, kan, du hamnar i ett, i ett stort problem. Och det är också visat att muskelmassa i sig själv är faktiskt en, en, är väldigt bra korrelerat till hur länge du lever. Har du för lite muskelmassa så dör du snabbare och det beror på en mängd olika orsaker. Det är både metabola problem men också att du ramlar och slår dig och så händer någonting. Eh, så att du har helt, helt rätt att det är därför det här, återigen tillbaka till den här melodin som man spelar, de här olika hormonerna måste vara en bra melodi. Tar vi bort en ton, vilket vi gör då med, med insulin i det här fallet, då kan man hamna i jättestora problem. Så insulinokänslighet är, driver mycket av de problemen som vi har nu med att vi har ett metabolt problem. Det är insulinokänsligheten som är liksom själva key till det. Men sen blir det följdeffekter. Till exempel att du kan bli mer hungrig och så vidare. För det är ju visat att om det är insulinokänslig, vad händer då? Jo, då trycker du upp insulinhalterna från bukspottkörteln för att överkomma det här. Och då får du ju mer insulin och då kan du få effekter av det på andra ställen i, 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 i kroppen som gör att du ökar hungern. Och när du har insulin ute i blodet så kommer din fettförbränning att stanna av. Exakt. Så det blir en ond spiral. Ja, det blir verkligen. en vicious circle. Ja. 100%. procent. <laughs> Ja, och, och i USA idag, nu kan jag inte exakt siffrorna, men det är en bit över 90%, jag tror det är 92-93%, av hela amerikanska befolkningen som är, har metabolt syndrom. Alltså, kan det stämma? Att det ligger Nej, så här? det Nej. tror jag inte kan stämma. Men, tror, känner, oh, men om du tittar på hö, för höga insulinhalter så är det nog en väldigt, väldigt många. För att man brukar säga att bara pre-diabetes så brukar man säga att ungefär nästan 60-70 procent ligger i, i farozonen. Eh, och det betyder ju egentligen att du har störningar i det eh, du mm. säger. 90 låter ja. mycket men, eh, men det, det, det är en oerhört stor del. Och jag, när man pratar om sådana här saker brukar man också prata om den populationen som inte är barn. Eh, för barn växer ju. Och Det där är någonting som jag tror också är viktigt om man nu ska prata till folk. Om det är något jag ska förmedla här så är det så att våra barn, det är väldigt svårt att göra en problem hos ett barn på grund av att de växer. Alltså använder de väldigt mycket energi till själva växandet. Därför är det som att de springer egentligen. Men nu är vi ju där och trycker också. Till och med barn börjar ju få eh, problem med övervikt och typ 2-diabetes. Och fettlever. och fettlever. På grund av att, ja, de växer fortfarande men de rör sig så väldigt lite och äter så, dricker så mycket läsk och äter så mycket dålig mat så att det är liksom en katastrof. Och där är jag mest rädd för att då får du effekter som inte kommer att kunna backa. Nästan alla andra saker som vi pratade om här kan man i princip backa en viss bit om man börjar röra på sig och äta bättre. Men har du redan när du växer förändrat systemet, då kan det vara väldigt svårt att backa. Så stoppa inte i folk, eller barn, läsk och, och skitmat för mycket. För det, det är bara inte bra. Mm. Punkt slut. Det finns liksom ingen diskussion om det. Nej. Nej, jag håller med dig. Jag har jobbat mycket med klienter med att som, som har varit prediabetiker eller typ 2-diabetiker, mm. eller överviktiga, där de då får en, en blodsockermätare, ja. eller en glukosmätare mm. ska jag säga, på, på armen. och Det har varit otroligt effektivt, för då är det första gången man ser på sig själv, vad händer med mitt blodsocker? när är det faktiskt nere igen så ja. att det är lax och käka. Mm. Så att, precis som du sa, bilen har hunnit åka sin sträcka att du <laughs> faktiskt behöver tanka. Ja. För ofta så är det ju, liksom, har du liksom tre kvarts tank kvar i bilen så käkar du på nytt. Och, och då blir det ju kaos. Liksom. Ja. Nej, men du har hundra procent rätt ja. på det. Men det är det här också som jag har ju försökt, alltså den forskningen som jag har hållit på med, det har jag ju för, försökt stoppa det här på något sätt. Så jag håller ju på med, med, med att försöka liksom, med den kunskap jag har att, att se till att, att få folk att eh, inte hamna i typ 2-diabetes. Och har man väl hamnat i typ 2-diabetes då måste man kunna få någon hjälp. Så att jag, har ju då både, jag har startat två bolag också. Ett, ett bolag heter Sigrid Therapeutics och andra heter Atrogi. Och det här, eh, Atrogi gör en helt ny typ 2-diabetesmedicin. Och det är för folk som då har kommit att blivit, fått sådana här problem. Sigrid är mer inne på att vi ska försöka stoppa så att man inte blir typ 2-diabetisk. Stoppa ett prediabetes. Eh, så, så, så Sigrid eh, handlar, det är mer liknande Metformin som är en medicin man ger till prediabetiker mm. för att balansera blodsockret kan man skulle kunna säga. Mm. Men Atrogi då är mer, du har fått typ 2-diabetes och du behöver försöka reversera, bli, bli, bli av med, eller Minska din insulinresistens. Exakt. Har du provat alla möjliga metoder för att bli av med envist bukfett utan att lyckas? Är du trött på att kämpa mot övervikt, klimakteriebesvär, trötthet och stress utan att någonting funkar? Då är det dags att prova det som verkligen gör skillnad. På ReU är vi experter på kost, nutrition och träning och arbetar efter en beprövad modell som bygger på validerad forskning. Vi fokuserar på enkla och goda recept som bygger på högprotein, lågkaloriprinciper, som maximerar mättnad, ger din kropp den näring den behöver och säkerställer att du bibehåller muskelmassan. Träningen ska vara enkel och effektiv så att den blir av och vi hjälper dig även att optimera stress och sömn. Vi har hjälpt tusentals personer att ta makten över sin hälsa och uppnå hållbara förändringar. På ReU behöver du inte räkna kalorier eller följa några svältdieter. Istället får du verktygen du behöver för att förstå hur du ska må bra och du kan välja att jobba individuellt eller i grupp tillsammans med andra helt utifrån vad som passar dig bäst. Ta det första steget mot en hälsosammare framtid. Läs mer på reyou.nu och anmäl dig idag. Låt oss hjälpa dig att skapa en hållbar livsstil som ger resultat idag och för resten av livet. Nu går vi tillbaka till avsnittet. Så att, eh, om, om vi pausar Sigrid liten stund. Ja. där har jag hittat på ett helt nytt sätt. att eh, En helt ny medicin helt enkelt. Som ska... hur, hur kom det här till? Vi började, liksom, <laughs> hur kommer du på att du ska hitta på en ny medicin? Vad, vad är det för tanke som drar igång? Nej, tanken är ju att jag är tillbaka till muskler. <laughs> eh, som liksom där allt, eh, muskeln är ju ett så stor, stort organ. Eh, det är det största organets vikt i, i kroppen. Så om man kan få muskler att öka glukosupptaget på något sätt då kan man få oerhörda effekter. Och speciellt om man gör det under en längre tid som vi pratade om från början. Så därför har jag alltid varit intresserad av att försöka förstå vad ökar glukosupptaget i muskler? För då får vi ju två bra effekter. Vi får ett, vi kan sänka blodglukosnivåerna. Det leder till, till bättre uppbyggnad av musklerna och i slutändan så bättre, bättre insulinkänslighet också. Och där har då med min forskning så jag har jag hittat ett sätt att stimulera receptorer, det kallas för beta-2-receptorerna, på ett helt nytt sätt som gör att vi får den effekten i, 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 i kroppen. Och det här har, vi, har jag då tagit från idé till att göra en molekyl som jag nu har kört i, i människa i en så kallad fas 1 där man alltså tittar på att det är säkert. Och det, det är säkert. Och när du säger att, att göra en molekyl, hur gör man det? Det är en jättelång historia, men alltså om, man, om man hårdrar det så måste man ju först ha en idé vad man ska stimulera för någonting och då har jag den här speciella receptorn. Sen måste man göra, bygga en molekyl med kemi som binder till den här receptorn. Och sen kan inte den, alltså den kemiska substansen måste ju vara, eh, inte brytas ner i blodet, den ska kunna tas eh, oralt, den får inte liksom gå sönder i, mag i magen. Den måste se ut på ett sätt så att den inte binder till något annat. Den måste också eh, vara säker. Det är oerhört svårt. Eh, men om man gör det där, det finns ju metoder för att göra det, att, att försöka skrina fram de här sakerna. Men det är en process som har tagit tio år eh, och kostat massa pengar. Har, har du mycket tålamod? <laughs> ja, extremt mycket tålamod. Det är väl en av de sakerna som eh, jag ger aldrig upp. Eh, de flesta, även i, liksom, i min när bekantskapskrets, har jag aldrig förstått mig. Ge upp! <laughs> men, men jag ger inte upp. Eh, och Jag har på det viset kommit igenom många svårigheter. För Jag tänker att det måste vara en serie av misslyckanden. E För som sagt, tio år har du ja. liksom hållit på, och jag tror det gäller båda dina bolag mm. egentligen, absolut. lite drygt, 10-12 år. Och det måste bara vara 99,9 procent i misslyckanden. Ja, ja, absolut. Det, det är precis det som är forskning. Det är det de flesta inte förstår med forskning, att det mesta är ju bara, vad man gör är ju bara skit. <laughs> det, är, det är misslyckanden. Man tror någonting och så funkar det inte. Men det är den där lilla guldklimpen, det är som att gräva guld brukar jag säga. Man, man börjar sätta spaden här ute och börjar gräva. Och det mesta kommer ju bara vara jord liksom. Men när man har hittat en liten guldklimp, det är då man måste liksom förstå. Okay, det här, det är här vi ska gräva, det är här vi ska köra. Men, men hur för det är ju en sak att ställa sig och gräva ute på gården och mm. hoppas. Det, mm. det är ju ganska korkat och ja. då kan du hålla på i hundra år och du kommer inte hitta det är skit skit. Liksom. Ja. Utan här måste det ha kommit en grundinsikt och som blir väldigt, väldigt tydlig. Ja, absolut. Vaknar absolut. du en natt och bara så här, nu Nej. har jag det liksom? Nej, sen... det, det är faktiskt en jättebra fråga. Det här var när jag var nere i Australien och jag eh, hade bett en av mina doktorander att göra ett försök med just med glukosupptag i, i muskler. Så kom hon tillbaka och sa så här, det funkade inte det här försöket. Jag fick glukosupptag men det verkar inte funka som, som vi trodde. Det, var, det här det är bara skit, det är bara slänger det här. Men jag var det här var ju väldigt intressant för att vad hon visade var att den här receptorn som vi tror på den signalerar inte på det sättet som vi trodde alls. Så att försöket var egentligen ett, en success. Och alla normala hade nog bara slängt bort det. Men <laughs> jag var inte normal i det fallet, utan jag bara, men det här finns det någonting här. Och där visste jag, när jag såg resultaten, jag bad henne göra det igen och det funkade, då visste jag, nu har jag någonting. Och från det så körde jag. Wow, mm. vilken härlig känsla det måste vara. Och, men egentligen så var ju försöket ett misslyckande utifrån vad hon egentligen ja, skulle jag, försöka trodde göra. Exakt, ja, exakt. Ja, det är ju, Oftast där kan det ju hända de mest spännande ja, exakt, sakerna. Exakt. Men, men förklara lite mer. hur, vad, det här kommer alltså att bli, Tanken är att det ska bli ett läkemedel. Ja. Eh, och Det är för typ 2-diabetiker. Och vad ska det här göra? Den kommer att göra det lättare att omvandla glukos, att få in glukos i musklerna. Vad jag vill göra är med den här substansen och vi vet att den gör, det är att den ökar glukosupptaget i muskler. Den ökar tillväxten av musklerna och den minskar fettmassan. Så att om du tar det här så får du alltså mindre fett men behåller dina muskler eller till och med ökar muskelmassan. Och det är någonting som inte finns på marknaden. Och, och vi ökar också metabolismen. Så att det är helt tvärt emot- från de här glp som, som Exakt, för man är, tänker ju på Ozempic. Ja. Men, men det du beskriver där det är ju bodybuilderns våta dröm. Ja, absolut. Och där har det ju funnits tidigare diabetesmedicin, uh, vi pratade inom om ja. som ju var, det var öst, östtyskarna tog mycket Absolut, det här. När hon på sprang och så. Krabbe hette ja. hon väl ja, som ja, åkte fast där. Mm. Men här undviker du de negativa hälsoeffekterna. Ja, de, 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 det var negativa hefäl, äh, hälsoeffekter med clembytrol. En clenbutyrol är en, en klassisk beta 2 agonist som stimulerar och gör det här som jag sa. Vad vi har lyckats göra är att Gör en substans som inte leder till de sidoeffekterna och de sidoeffekterna är att du får problem med hjärtat eh, och du har också andra effekter i, i kroppen som vi vill, inte vill ha. Men vi har tagit stimulerat receptorn på ett helt nytt sätt som gör att vi kan få de goda effekterna och ta bort de negativa effekterna. Eh, och, och det är det som är själva höjden det där. Och hur vet man det? För du har bara varit igång i tio år ja. och hjärtproblem kan ju ta 20 år att utveckla. Mm. Hur, hur säker kan man vara på att det här inte är negativt för hälsan? Alltså man kan ju aldrig vara säker på någonting. Inom biologi kan man inte vara säker på någonting. Men här kan jag vara väldigt säker på grund av att vi har gjort sådana här, kallas för toxstudier och så vidare. Och använder man en klassisk klenbyterol eller salbutamol eller någonting då får man snabba effekter på hjärtat. Det tar bara några par dagar, veckor, så ser du problem i hjärtat. Vi har gjort studier upp till sex månader där du inte ser någonting. Så att det kan vi vara säkra på att det inte är ett problem. Och hur långt, nu är du i fas ett, ja. vilket innebär att du kan börja prova på människor ja. nu. Ja vi, det, ja, vi har provat på människor. Och, och, och sen fas två, är det att... Vi... Då ska man titta på effekt. Så det nästa steg är att vi ska titta på effekt. Och då gör man en, en studie där man tittar på, och då tittar man på till exempel, precis som du var inne på, insulinkänslighet. Hur ökar det här insulinkänsligheten, vilket vi har tendenser som vi såg redan i, i fas ettan. Vilket vi vet också sedan tidigare. Eh, leder det till förbättringar i glukoshalter? Leder det till förbättringar i alla de här sakerna som vi har pratat om? Och det tror jag att vi, vi att det kommer att göra? Och skulle Det här i tanken då, det är någonting där man tar också oralt kapslar? Ja. Eller? Och då tar man när man käkar eller? Ja. Nej, det här är ju en, gång på, på en gång på morgonen. en gång morgonen Och kräver det också då att man äh, tränar mer, äter bättre och så vidare? Eller, du ska Nej, det, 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 det kräver inte, men det är klart att det blir mycket bättre om ja. du gör det. Eh, Helt klart. Så om vi jämför med Ozempic som ju faktiskt också då, eller eh, GLP1-or generellt, mm. som ju är då det tekniska namnet på, på de här yeah. som stimulerar mättnadshormonet. Egentligen då. Exakt, GLP1, ja. GLP1. Och Det är ju en annan sak. Det funkar väldigt effektivt för ja. om du vill gå ner i vikt. Eh, ganska kraftiga biverkningar. Ja. Eh, och Det är ju framtaget initialt för diabetiker. Ja typ två diabetiker, ja. men har sen då blivit enormt stort för personer som vill gå ner i vikt. Ja. Hur ser du på den här typen av produkt? Då? Hur, kan man undvika att det här kommer att bli, för det är ju samma sak här egentligen, vill jag komma i sommarform, nu överdriver jag lite, <laughs> okay. så skulle jag kunna köra en sån här om dagen ja, ja, ja. och teoretiskt sett ja. så kommer jag minska fettvikt ja. och ja. öka exact. muskelmassa ja. och ju, ju, mer, ju mer jag tränar egentligen och äter bra. Precis. Precis. Eh, du menar missbruksdelen? Ja, exakt. Alla läkemedel kan man missbruka i princip. Så att det är ingenting man, vi kan hindra. Och kommer vi ut på marknaden så blir det säkert så att den här blir eh, att man kan inte använda den inom idrott till exempel. Eh, men det ser inte jag som ett, ett stort problem i det här fallet. Utan vad jag försöker göra är att hjälpa folk. Sen om folk missbrukar det, det ett annat problem så att säga. Ja, för ditt, ditt fokus, din passion handlar ju om att hjälpa dem med typ 2-diabetes. Exakt, diabetes, exakt. Som man skulle kunna säga så här, ja det är ju en livstidsrelaterad åkomma så egentligen om de bara rörde sig bättre och käkade mer, bättre mat så skulle det gå över. Men det, så ser ju inte världen ut. Och kanske då Får man hjälp av de här produkterna kanske man får mer energi, bättre ork, mer lust Exakt. att göra ja, Och Det är också en stor skillnad mot det vi har mot eh, glp För där blir man ju oftast ganska trött och kanske lite illamående. illamående och tycker inte livet är så roligt. Här skulle man inte få det, inte vad vi vet i alla fall. Eh, ja, så att det är min ena del där. Men nu skulle jag vilja prata om, om, om Sigrid också. Mm. Då. För att den stora grejen är, när jag har hållit på med det här så länge så, och jag är likadan själv, jag vill inte ta en medicin. De flesta människor vill inte ta en medicin. Även om jag nu håller på att göra en bra medicin som jag vet massor av människor skulle ha nytta av och jag vill att folk använder det om man är väldigt sjuk. Så hade jag långa funderingar för mig själv, så här, men jag vill ju inte ta en medicin. Jag vill inte bli typ 2-diabetiker. De flesta människor vill ju aldrig hamna i det läget att du behöver ta medicin. Finns det på något sätt att, att man kan stoppa så att du inte blir prediabetes och typ 2-diabetes? Och då hade jag en annan idé. Och den idén var att vad är själva problemet? Och jag tycker, tycker att du hade jättebra frågor där från början och du, du är inne på rätt sätt. Problemet är ju att vår mat bryts ner för fort. Vi äter mat som bryts ner för fort. Och varför är det farligt då? Jo, för när du äter mat som bryts ner för fort, så du äter maten, den är redan processad, den kommer ner i magtarmkanalen och sen skickar vi ut enzymer som bryter ner den. Och eftersom den redan är så processad, i princip redan nedbruten, så klipper de här enzymerna ner maten så fort så att det går jättefort och så kommer det socker ut i glukos rakt ut i blodet. Du får jättehöga toppar av, av, av glukos i blodet och det leder till den värsta skjutsen av insulin. Det leder till två saker. Det ena är att du får jättemycket insulin och precis som en knarkare så, så kommer du börja känna, min, få mindre effekt av insulinet så småningom. Det andra är att du får en krasch efteråt. Jättehög topp. Och då går det ner väldigt fort också. Och då blir du, precis som du var inne på, då blir du hungrig igen. Och så blir du så här hungry, alltså sur Hangry. och hungrig. Då blir du sur och hungrig liksom och har problem med det. Så jag tänkte, finns det något sätt att liksom minska den där toppen? Kan man ta någonting samtidigt som man äter maten som gör att du, du liksom skulle stoppa det? Och jag vill göra det här, inte ta bort hela toppen, utan gör, trycka ner den på något sätt. Och då kommer jag att tänka på så här, de här enzymerna som eh, skickas ut från bukspottkörteln, alltså amylas och lipas som bryter ner eh, kolhydrater och fett. Skulle man kunna liksom ta bort en del av dem? Då skulle vi kunna minska nedbrytningshastigheten. Och då tittade jag runt jättemycket och hittade eh, något som kallas för eh, kiseldioxid. Kiseldioxid är i princip eh, ett, ett pulver och den här kiseldioxiden den, eh, vet man, den finns i massa mat och i andra produkter som, och den är ofarlig. Så det kan man äta jättemycket av den. Men vad vi gjorde var, var att göra dem till små, små porer i de här eh, kiseldioxiden. Jag har faktiskt med mig den här, jag, jag vet inte om det syns här. Just det, ja, bra. Det här är då en sån modell av hur den ser ut. Så Och då ska man förstå att storleken på den där klumpen du håller i nu, i verkligheten är då mindre än ett sandkorn? Egentligen. Exakt, alltså. Ja. alltså den är mycket, mycket mindre än ett sandkorn. Och ja. de här hålen är ännu, ännu mycket, mycket mindre. Och de här hålen då som vi, vi tittar på, här, de här porerna, de är precis så stora så att de här enzymerna kan åka in här. Och då undrar ni kanske hur gör de det? Jo, genom att när man äter det här det här pulvret, då, så det här är ju en jätteuppförstorad del, så det här blir ett pulver och så äter man pulvret. Pulvret åker ner i, i, i magen och i magsäcken så händer det inte så mycket. Men när den går in ner i, i, i tarmkanalen, då kommer vi att släppa ut amylas och lipas från bukspottkörteln. Och Då kommer en del av dem genom diffusion, alltså att saker och ting rör på sig, hamna i de här hålen. Och när de är inne i hålen, då kan de inte göra sitt jobb längre. Så vi suger alltså upp en liten del, en fraktion av enzymerna i magsektkanalen. Och vad kommer det leda till då? Jo, då kommer det leda till att det blir en minskad nedbrytningshastighet av maten. Som du tar här samtidigt som du äter, så minskar då medbrytningshastigheten. Du får en mindre topp av glukos i blodet, du får mindre insulinförsläppning och mindre, så du känner dig mindre hungrig. Du är alltså mätt längre, du blir inte lika arg eller ”hangry” som det heter. Och det leder också till långtidseffekter som då alltså är positiva, du får mindre blodsockernivåer på lång tid, alltså som man kan mäta med HBH. Men du borde också då få ett lägre energiupptag eftersom vissa av glukosen och, och, och vi har lipidfetter som då åker egentligen rätt igenom kroppen som nej. annars skulle tagits upp av kroppen. Ja, det, det är riktigt. Det finns två sätt, att, det, men nej. Först är svaret, du har rätt men nej. <laughs> eh, vad du gör är att du förlänger kurvan så att kurvan blir längre men arean under kurvan, så om du har en kurva som är snabbt upp och går ner så här, Det är om du äter det snabbt. Vi förlänger kurvan, vilket innebär att då du får ut maten under en längre period i blodet. Så att du missar ingenting i det. Vill du däremot, om du tar lite mer av det här pulvret, ja, då blir det så att till och med kurvan blir lite lägre. Alltså arean under kurvan. Så det beror på hur mycket du av det här som du tar. Förstår. Så att, eh, Men hur i hela friden kommer man på att man ska borra hål <snittar> i en kiselmolekyl? Alltså, det, det är för mig obegripligt. Hur, hur kommer du på tanken? Det är väl där jag har en liten förmåga. Jag tänker lite annorlunda. Lite, <laughs> lite annorlunda. Så att det är ju det kanske jag är bra på. Jag hittar på nya saker. Och jag vet inte riktigt hur jag kommer på det men i det här fallet så, så hade jag verkligen funderingar på liksom, hur kan jag göra det här på något sätt. Så att jag följde tankemönstret ifrån, jag har ett problem, hur skulle jag kunna lösa det? Finns det möjlighet? Jag hade ju inte det här är ingen som har tänkt så här förut och det är ingen som har gjort så här förut heller. Det här är liksom helt nytt. Mm. Eh, och då finns det ju egentligen, det är många människor som hittar på nya saker. Men du måste också fullfölja det. Och det är väl där jag, jag går ifrån en idé och så tänker jag så här, är det verkligen möjligt? Och de flesta säger nej. Men då gör jag det ändå. Här, det här kostar ju pengar. Det här ja. kostar mycket, ja, ja, mycket det är pengar. Jättemycket och jag utgår från att man hittar någon fabrik som är duktig på någon sorts nanoteknik. Alltså det måste ju vara någon som har väldigt små borrar om vi ja, överdriver här nej, nej, nej. nu då. Det går ju inte riktigt till så att man borrar. Nej. Man använder ett templat och sen bygger man det runt det här. Och så tar man bort det. Eh, Men man måste vara duktig på att jobba med pyttesmå Absolut. grejer. Så kan vi säga. Ja, så kan man säga. Och... Du måste också övertyga investerare om att det här är en bra idé ja, ja. för att uh, få dem att fatta det här ja. innan det egentligen ens är prövat. För du måste ju testa om det funkar och för att kunna testa det måste du ha byggt grejerna. Ja, exakt. Och det är det hönan eller ägget problemet. Och det är ju det som är det stora problemet när man är entreprenör. Du har en idé, men du har ingenting. Hur övertygar man de första att, att stoppa in några pengar? Och då måste man, och där har ju jag, redan från början haft en plan i min värld. Jag har ju velat stoppa prediabetes, typ 2-diabetes och, och fetma. Och då, redan innan jag var professor så tänkte jag så här, hur ska jag kunna göra det? Jo, först måste jag bygga credibility. Och det har jag gjort genom att bli professor. Sen när jag har den credibilityn, då ska jag försöka gå vidare ifrån eh, alltså forskningen till att verkligen göra det tillämpat till att det verkligen blir någonting. Så då bygger man credibilityn som säger så här, okej, okay, ni måste tro på mig för att jag har den här kunskapen. Och då gör folk det till en viss grad <går> om man inte är helt galen. Om man då lägger upp caset så här, jag tror att det här kommer att hända. Men det svåra i allting är ju att du måste ju verkligen gå ut och stoppa ut ditt huvud och säga så här, det här kommer att hända, lita på mig. Och det är det som är det svåra. Och Jag vet ju som entreprenör själv, eh, det här med att gå och ta in pengar, <laughs> det är ju inte någonting som är lätt. Det tar oerhört är det mycket jätte, tid. Jättesvårt. Samma sak där, man får väldigt mycket nej. Mm. Och Om du ser på ditt arbete som med forskning mm. eh, kontra entreprenör och, och resa pengar, ja. liksom, tycker du båda är lika roliga eller känner att Liksom, få in pengarna, det är ett nödvändigt ont, det måste du få till. Men tycker du det är kul också? Eller är det liksom så här, helst bara liksom, köra vidare med forskningen och jobba? Jag ställde mig lite på den frågan, för jag har inte funderat på det förut. Men jag tycker nog allt är kul. Det är, jag tycker allting det är lite mer som ett problem. <laughs> och problemet måste få en lösning. Okej, okay, hur löser jag då problemet? Och jag, jag tror att det jag går igång på, okej, okay, oj, nu har vi ett problem. Då måste vi lösa det. Problemet är pengar. Då är det en, en annan forsknings... Alltså det är liksom, hur löser vi det problemet? Och jag, jag, det är väl det jag gör hela tiden, löser problem. Det är det som jag håller på med. Ja, och, och det är ju fantastiskt roligt. Jag tror att det håller en ung i, i sinnet ja. och, och gör att man tycker att livet är, är väldigt roligt att ja. leva. Min pappa höll ju på till dagarna innan han dog med och spännande problem och, och sådana här saker. Ja, jag, att, jag tror att det kanske är det som folk går igång Jag går igång på det i alla fall. Ja. Du jobbar ju väldigt specifikt med de här Eh, produkterna, områdena. Mm. Finns det något andra typer som du, liksom, finns det några andra forskare som håller på med projekt som du känner bara oh, shit, det där är spännande och som du också tror kommer att vara liksom, viktiga eller för, just för diabetes och, och kanske obesitas också? Ja, det finns ju massa spännande forskning. Jag, jag tror ju liksom nästa steg är ju hjärnan. Eh, och dit är vi på väg också. Men alltså där är ju, jag tror att det är en jättestor del av den kognitiva, alltså den minskningen av, att vi får öka demens och, och så vidare. Och även alzheimer, eh, parkinson, väldigt mycket kopplat till metabolism. Och jag tror att där är den nya eh, liksom frontiern. Men det är ju oerhört svårt. Alltså, Muskler är ju komplexa men hjärnan ligger ju ett steg ovanför det. Så att allt man gör med hjärnan är ju liksom en, ett steg ovanför på det viset. Så jag är jätteintresserad av det och jag vet massa folk som gör jättesuperbra forskning inom, inom det området och där, det tycker jag är superintressant. Jag hade en annan gäst här där vi pratade en hel del om peptider som mm. har blivit väldigt stort, i, framförallt i USA när man tittar på longevity, alltså ja, ja, att leva absolut, längre ja. och så vidare. Som man kan väl säga det är en, en, en grupp av aminosyror som man kan eh, styra för att utföra vissa eh, saker i kroppen mm. och kan, mm. de kan bli väldigt pricksäkra. Mm och du kan ta bort liksom sidoeffekterna. Så du kan ja. till exempel boosta testosteron utan att du får de andra hormonella påverkan som mm. man skulle få om man injicerat till exempel. Eh, finns det sådana saker som du ser eh, händer just nu också eller är det eh, Nej, inte relevant jag, det, jag, jag har väl en... Eh, just sådana peptider, korta peptider har jag ju en liten dålig erfarenhet av själv. För att eh, Det är en längre historia men eh, jag tror att de är lite svåra att, att få väldigt. Visst, det går från de hyfsat specifika, men de, de det är lite knepigt. Så skulle jag vilja säga. Jag skulle hålla mig undan det just nu i alla fall. Det kommer det säkert att kunna bli någonting, men de, de är, det är svårare än vad folk tror. Så skulle jag vilja säga. Om vi går tillbaka till eh, ditt första eh, bolag här nu då. Om mm. vi tittar på, på Atrogi. Eh, den Medicinen som ni utvecklar där, ja. kommer det vara någonting som är exceptionellt kostsamt eller går det att göra det kostnadseffektivt? Är det, så att, är det bara rika som kommer att kunna ha råd med det om man inte bor i ett land som Sverige ja. där du kan liksom få högkostnadsskydd ja. och så vidare? Tyvärr är det väl så att, att jag eller att tråge kommer inte kunna ta det här hela vägen. För att och, Efter en fas 2 kommer en fas 3. En fas 2 Kanske, kostar kanske 100 miljoner eller 200 miljoner att göra. En fas 3 kostar miljarder. Och fas 3 då innebär det? Då gör man det i stor mängd patienter och då tittar man på alla små sidoeffekter och att det inte har några problem och också att du får effekt och så vidare. Det är stora populationer, alltså jättemånga patienter. Och det är ingenting som ett litet bolag kan klara av. Utan vad jag försöker göra då är att försöka gå till de stora läkemedelsbolagen och säga att vi har den här fantastiska medicinen, nu får ni ta över. Sen hur de prissätter och hur, vad de gör, det kommer inte vi kunna liksom, göra något åt. Men det här kommer antagligen vara, förhoppningsvis, eh, en substans som inte är så dyr att producera i alla fall. Sen exakt vad, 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 hur de stora som reagerar på det, men den kommer i alla fall vara billigare att göra än GLP-1, för det är ju peptider. Och då måste man hålla det kylt och så. Det här är en liten molekyl så att den skulle vara billigare att göra. Så jag kan inte egentligen svara på den frågan. Men däremot om vi tittar då på tiden. nu Är vi, är, är du klar med fas 1? Eller är du, är, Nej, vi är klara, 1. är klara med fas 1. Så det är fas 2 som kommer ja. och sen är det fas 3. Ja. Vad snackar vi om? När, när kommer det här att finnas på marknaden tror du då? Eh, ja, det är ju också en jättesvår fråga. Det är, en, det är ju många år kvar innan, innan, innan det är klart. Jag skulle inte vilja ge ett definitivt svar på det. Men för att, vi snackar kanske tio år? Nej, det är mindre än det i alla fall. Ja. Fem, sex, sju, åtta år eller någonsin sånt. Det är vad man, man kanske kan klara av om, om man får in ett stort läkemedelsbolag och, och, och de kör liksom. Men jag tänker, det måste ju vara... Att du känner liksom så här, du har skapat det här, nu börjar du känna dig väldigt säker på att det fungerar. Ja, precis. Blir man inte frustrerad över att man vill få liksom ut det? Jo, jo, absolut. Det är jättejobb att prata med de här stora läkemedelsbolagen också. De är ju fantastiska för de är jättestora och har ju mycket pengar, men de är också jättetröga. De vill helst bara sälja det de har. <laughs> för det funkar liksom. Så att, att komma in utifrån som ett litet bolag, vi, vi får liksom. Det, det, är, det är jättesvårt. Alltså svårt på riktigt. Jag förstår det. Jag, jag, jag har haft att göra med en rad sådana bolag. Och det är det en utmaning verkligen. Ja. Så att, det önskar jag verkligen all lycka till med. Men det, det kommer nog vara kämpigt. Mm. Men du har ju en otroligt spännande produkt som jag tror, om man ser på Novo Nordisk som har utvecklat och mm. som är ett av världens högst värderade bolag ja. idag. Så lyckas man så kan det ju bli en enormt Absolut. framgångsrikt. Ja. Men ja, däremot vill jag ge liksom, Sigrid också är ju extremt eh, positivt för där har ju, återigen, jag vill, där är ju inte en medicin. det är ju liksom ett, ett, Och vi håller ju hållit på nu att, att sälja ett tillskott också. Och vi ska göra en medical device av det här. Och där, där finns ju en jättestor marknad för där kan man ju sälja till folk över disk. Alltså så att man kan köpa det. För ett läkemedel så måste du ju ha, äh, gå till doktorn och så vidare och så få ut recept. Och, men äh, det är det jag vill skapa också med, med Sigrid. Jag vill skapa en, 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 att man kan påverka många, många fler människor. Och därför har vi ju då liksom redan kommit ut med en, ett, ett tillskott. Och jag är jättestolt över att det har kommit så långt så att det är någonting som faktiskt säljs. Så det, är liksom en, en, det, här, det här är tillskottsburken då, Och den är, den, det är ju fantastiskt att det finns någonting nu som man verkligen kan köpa. Nu i och för sig är den här, just vi har sålt, sålt slut. Angenämt ja. <laughs> så det, så det ah, problem. <laughs> ja. Ja. Så det kommer att bli fram till jul igen att man kan eh, Um, men, och då kan man säga, det där är, i kapslarna så finns den här vita sanden, sandkornen. Ja. Ja, jag kallar det för sandkornen. Ja, jag vill inte gärna kalla det sand men pulver. Nej, ja, men, pulvret ja. som är då de här den lilla ja, de, de, kapseln som det, du visade. Nere i väldigt, väldigt små delar. Det är mikrometer alltså, så ja. den är ju extremt liten. Och så är de här, de är nanometer. de här. Alltså Det är väldigt svårt att förstå hur litet det är. Det är ett, en, en enda om vi jämför ett med ett enzym, hårstrå? Alltså ett hårstrå är jättegigantiskt om vi jämför det här. Ett hårstrå är som Globen jämför med det här. <laughs> ja det, det säger en del, då får man lite perspektiv för det är <laughs> ja. fenomenalt små saker. Ja. Men om, du, om vi tänker liksom, förutom, du jobbar på din kant med att ja. ta fram kosttillskott och mediciner mm. och riktade mot framförallt typ 2-diabetes. Om du skulle kunna förändra en sak inom folkhälsopolitiken för att vända den här utvecklingen, mm. Mm. vad skulle det vara? Om vi tittar kanske Sverige men, eller större, men... Ja, alltså det är ett jätteproblem. För jag är ju för väldigt mycket frihet. Men någonstans tror jag man måste börja lägga en liten broms på vad man får sälja till barn speciellt, tycker jag. Eh, alltså, det Alltså är... Jag oroar mig jättemycket att det finns så mycket dålig mat, läsk, att man bara kan köpa det. Jag tror inte direkt på en... Liksom en det är svårt med, en, med något förbud, men på något sätt att lägga någon slags litet stopp på att det här ska liksom komma ut och bara säljas i massmarknad. Eh, skatter eller någonting. Jag, jag är nog inne på att man måste göra någon, någonting. Det, det är- vi är på väg helt åt fel håll. Ja, det är vi överens om. Jag, jag var i Mexiko i, i vintras och, och där har man ju, det är väldigt spännande när man går in i deras matbutiker, okay. för då är det svarta oktagoner på den ultraprocessade maten. Ja. Så det säger högt saltinnehåll, högt kaloriinnehåll, högt fett. Vissa mm. av de här produkterna har ju så fyra stycken sådana här oktagoner ja, okay. som är bara smackat på. Okay. Det visste jag inte. Det är, det är coolt, otroligt ja. häftigt ja. faktiskt. För de fick en sån enorm eh, explosion av obesitas ja. och typ 2-diabetes naturligtvis. Eh, och det var liksom, nu måste vi göra någonting drastiskt. Eh, inför det sockerskatt också naturligtvis. Men, men, och det har haft en väldigt positiv effekt. Men det är ju inte vackert när man går i de här butikerna, Nej, vilket det är jag. bra, för mm. de här produkterna har ju ofta väldigt snygga, attraktiva förpackningar ja, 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 som poppar och så vidare. Ja. Nej, jag tror att det är jättesvårt, det är, men det är en politisk sak liksom. Man måste gå upp och få den politiskt, det, och Politikerna måste fatta att det är ett jätteproblem. Det är väl där. Och sen för, vilken lösning man tar, det är, ju, det är en politisk grej. Men på något sätt måste vi typ bromsa. Nu har du de här två stora områdena, kosttillskottet och medicinen, har medicinen. Ligger du på kvällarna och funderar över vad nästa stora grej är eller känner du så här Skitbra Tore, du har nu, nu liksom få ut de här grejerna nu så att du kan ta det lite lugnt. Eller vad tror du, är du den här personen som kommer att fortsätta tills du lämnar in nyckeln? Ja, lämna in nyckeln, Eller Ja, alltså alternativet, dö, jag. ja jo, jag, jag förstår vad ja. du pratar om. Nej, men äh, ärligt talat så är det ju, har du ju... Jag kan ju inte sprida mig för tunn om man säger så, men det är klart att jag har idéer. Och då måste man ju liksom fundera på hur man, vad man gör med det. Det kommer ju upp sådana där hela tiden. Min fru blir galen. Hon brukar titta på men nu har du en idé va? Så då sitter det liksom helt blank. <laughs> Aha, jo, det är väl nog så. Ja, så att ja, jo, jag har ganska många sådana. Så. Ja, vad roligt. Det, det känner jag igen jättemycket. Jag faktiskt, nu jag, jag slutar att berätta om alla sakerna som poppar ja. upp, för jag vet hur trött min fru blir på mig Exakt. också. Ja. Så att, och så går jag och mummar lite för mig själv ja. och, och lägger i någon liten låda som jag kan ha sen. Ja. ja, det är härligt. Men du, Tore, tusen tusen tack för att du kom hit. Jättespännande. Tack. Och jag kan lägga lite länkar till Sigrid ja. kan man ju faktiskt köpa, ja. kanske då till jul när de ja, kommer. Ja, precis, det vore jätteschysst. Mm. Ehm, också kanske, jag vet inte om din, din forskning, vet jag inte om den är så tillgänglig. Jag har tittat en del på den. Ja, det är svårt. Det är, ganska, <laughs> det är ganska avancerat, till och med för mig som mm. är van att läsa forskning. Ja, ja. Men ähm, jag kommer att berätta lite om, mer om vad du gör i alla fall. Ja. Men väldigt kul att ha dig här ja. och hälsa teamet från mig. Ja. Så får vi se när vi dyker ihop och pratar mer nästa gång. Ja, ja. Jättetrevligt att vara här, jättebra frågor. Tack så hemskt mycket. Tack. <laughs> Tack, hej.